Lektion 1. Sov du bra? God morgon, Anna. Sov du bra? Ja, jag hade en vilsam sömn. Vad sägs om dig? Jag sov som en bebis. Vad är planen för idag? Låt oss gå en promenad först. Efter det ska vi äta frukost tillsammans. Låter perfekt. Vad skulle du vilja äta? Vad sägs om lite spannmål och frukt? Det låter hälsosamt. Jag ska göra lite te också. Jättebra. Jag ska täcka bordet medan du förbereder frukost. Tack, Anna. Vi är ett bra team, eller hur? Ja, det gör vi. Låt oss njuta av vår måltid och ha en underbar dag framöver. Lektion 2. Vår bagageväkt. Hej Anna. Jag har precis fått ett mejl från flygbolaget. De frågar efter vår bagageväkt. Är det inom gränserna? Hej John. Låt mig kolla. Jag ska väga våra väskor och se om vi är inom de tillåtna gränserna. Det skulle vara jättebra. Det är viktigt att se till att vi uppfyller flygbolagets krav. Våra väskor ligger inom viktgränserna, John. Vi är redo att gå. Det är en lättnad. Vi vill inte ha några överraskningar eller extra avgifter på flygplatsen. Absolut. Det är alltid bäst att dubbelkolla och undvika problem i sista minuten. Tack för att du tog hand om det, Anna. Din uppmärksamhet på detaljer uppskattas mycket. Inga problem, John. Jag vill se till att våra reseförberedelser går smidigt. Det är ett lagarbete och jag är glad att vi är på topp. Vi kommer att ha en stressfri resa. Definitivt, John. Låt oss njuta av vår resa utan några bagagerelaterade bekymmer. Håller med, Anna. Tack igen för att du hanterade detta. Jag känner mig mer förberedd nu. Du är välkommen, John. Jag är här för att hjälpa. Låt oss ha en fantastisk resa. Absolut, Anna. Jag ser fram emot det. Lektion 3. Jag har funderat på vår resa till Italien. Hej Anna. Jag har funderat på vår resa till Italien. Vi måste hitta en bekväm och bekvämt belägen plats att bo. Det är en bra idé, John. Platsen är viktigt för enkel åtkomst till attraktioner. Definitivt. Låt oss leta efter boende nära stadens centrum. Bra plan. Vi bör också överväga bekvämligheter och prisklass. Håller med. Vi vill att det ska vara bekvämt utan att bryta banken. Det skulle vara trevligt att ha några lokala rekommendationer också. Absolut. Vi kan fråga vänner eller kolla recensioner online. Låt oss börja vår sökning och jämföra alternativ. Låter som en plan, Anna. Jag ser fram emot vår resa till Italien. Jag också, John. Det kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Jag är glad att vi planerar tillsammans. Låt oss hitta det perfekta stället att bo på. Jag är övertygad om att vi kommer att hitta ett bra boende. Låt oss komma igång. Lektion 4. Jag har använt en ny produktivitetsteknik. Hej Anna. Jag har använt en ny produktivitetsteknik och den är verkligen effektiv. Det är intressant, John. Vilken teknik är det? Det kallas Pomodoro-tekniken. Du arbetar i 25 minuter och tar sedan en 5 minuters paus. Låter som ett bra sätt att hålla fokus. Jag ska ge det ett försök.
Jättebra. Det hjälper till med tidshantering och förhindrar utbrändhet. Jag skulle kunna använda det. Tack för att du delar tekniken, John. Du är välkommen, Anna. Låt mig veta hur det fungerar för dig. Jag ska. Det är värt ett försök att öka produktiviteten. Absolut. Lycka till, Anna. Jag tror att du kommer att tycka att det är till hjälp. Tack, John. Jag uppskattar din uppmuntran. Inga problem, Anna. Låt oss stödja varandra i våra mål. Håller med. Vi är ett fantastiskt team. Tack igen, John. När som helst, Anna. Ha en produktiv dag. Du också, John. Låt oss få ut det mesta av vår tid. Lektion 5. Hur pendlar du vanligtvis? Hej Anna. Hur pendlar du vanligtvis? Jag tar bussen eller cykeln. Det är bekvämt och miljövänligt. Det är jättebra. Jag har funderat på att ändra min pendlingsmetod. Du borde ge det ett försök. Det är verkligen effektivt. Jag tror det också. Jag ska börja cykla till jobbet imorgon. Det är fantastiskt, John. Det är ett hälsosamt och kostnadseffektivt val. Jag är glad att ge det en chans. Tack för förslaget, Anna. Du är välkommen, John. Låt mig veta hur det går. Kommer att göra, Anna. Jag uppskattar ditt råd. Inga problem, John. Njut av din cykeltur. Tack, Anna. Vi ses senare. Lektion 6. Jag ville prata om att hjälpa andra. Hej Anna. Jag ville prata om att hjälpa andra. Hej John. Ja, det är oerhört viktigt att ge en hjälpande hand till dem i nöd. Jag håller helt med. Att stödja andra kan göra en betydande skillnad i deras liv. Det handlar inte bara om vilken inverkan vi har på dem, utan också hur det får oss att känna. Exakt. Att hjälpa andra känns bra och ger oss en känsla av syfte och uppfyllelse. Det är en win-win situation, både för den som får hjälp och den som tillhandahåller den. Absolut. Det är fantastiskt hur små handlingar av vänlighet kan skapa en positiv ringeffekt. Oavsett om det är volontärarbete, donera eller helt enkelt vara där för någon, varje ansträngning räknas. Och det behöver inte vara stora gester. Även små handlingar av vänlighet kan ha stor inverkan. Det är sant. Ibland kan ett lyssnande öra eller ett vänligt ord göra hela skillnaden. Låt oss fortsätta leta efter möjligheter att hjälpa andra och göra en positiv inverkan. Håller med, John. Tillsammans kan vi skapa en mer kännande och stödjande värld. Det är målet, Anna. Låt oss göra skillnad, en handling av vänlighet i taget. Jag är med dig, John. Det är en otrolig resa att göra skillnad och sprida positivitet. Tack för att du delar detta värde, Anna. Låt oss fortsätta hjälpa och ge tillbaka. Du är välkommen, John. Det är ett nöje att ha det här samtalet med dig. Hej Lektion Anna. 7. Jag ville prata med dig orolig om för att något. inte ha tillräckligt Jag är med pengar orolig i för att inte ha framtiden. tillräckligt med pengar i framtiden. Jag förstår, John. Det är viktigt att planera framåt. Exakt. Hur hanterar du vanligtvis din ekonomi? Jag försöker spara pengar och leva inom mina medel.
Det är smart. Har du några tips eller råd? En sak jag gör är att spåra mina utgifter och sätta en budget. Det låter bra. Jag borde börja göra det också. Det är också en bra idé att ha en nödfond. Jag förstår. Jag ska börja spara för oväntade utgifter. Jättebra. Små steg kan göra stor skillnad. Jag uppskattar ditt råd, Anna. Det lindrar mina bekymmer. Du är välkommen, John. Vi kan stödja varandra. Absolut. Låt oss arbeta för en säker ekonomisk framtid. Jag är med dig, John. Vi har det här. Tack, Anna. Tillsammans kommer vi att vara förberedda. Inga problem, John. Vi kommer att ta itu med det tillsammans. Lektion 8. Hur är ditt senaste jobb? Ställde du inför några utmaningar? Hej Anna. Hur är ditt senaste jobb? Ställde du inför några utmaningar? Hej John. Ja, jag hade många projekt och snäva deadlines. Det låter krävande. Hur hanterade du det? Jag prioriterade uppgifter och höll mig organiserad. Det hjälpte mig att hantera arbetsbelastningen. Det är imponerande. Har du ställt dig inför några specifika utmaningar? Att hålla tidsfrister samtidigt som kvaliteten bibehålls var ibland tufft. Jag kan föreställa mig. Det kräver noggrann tidshantering. Exakt. Jag var också tvungen att anpassa mig till förändrade prioriteringar och multitask. Det låter som om du hanterade det bra. Några lärdomar. Kommunikation och lagarbete var avgörande för framgång. Det är värdefulla färdigheter. Hur känner du om det nu? Jag känner mig fullbordad och stolt över mina prestationer. Tack, Det borde du vara. John. Det är var inte en lätt att värdefull hantera sådana utmaningar. inlärningsupplevelse. Du är välkommen, Anna. Skönt att du växte upp ur det. Jag också, John. Det formade mig både personligt och professionellt. Det är fantastiskt att höra. Jag beundrar din motståndskraft, Anna. Tack, John. Låt oss möta nya utmaningar tillsammans. Absolut, Anna. Vi utgör ett starkt team. Lektion 9. När är du tillgänglig för att gå? Hej Anna. När är du tillgänglig för att åka? Jag har lite flexibilitet, men jag föredrar helger. Hej John. Helgerna funkar bra för mig också. Vilken dag är bättre? Lördag skulle vara perfekt för mig. Vad sägs om dig? Lördagen funkar för mig också. Ska vi träffas imorgon bitti? Morgonen låter bra. Vilken tid skulle du vilja träffas? Vad sägs om klockan 10? Det borde ge oss tillräckligt med tid. Perfekt. Låt oss träffas klockan 10 på lördag då. Låter som en plan, John. Jag ser fram emot det. Jag också, Anna. Det kommer att bli en rolig dag ute. Verkligen. Låt oss få ut det mesta av vår tid tillsammans. Absolut. Vi ses på lördag morgon, Anna. Vi ses då, John. Var försiktig tills dess. Lektion 10. Jag tror att jag ska gå vidare och boka mina biljetter online. Hej Anna.
Jag har funderat på vår kommande resa. Jag tror att jag ska gå vidare och boka mina biljetter online. Det är en bra idé, John. Det är bekvämt och tidsbesparande. Ja, det är mycket enklare att boka online. Tack för din input. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag uppskattar ditt råd. Det gör processen smidigare. Inga problem, John. Jag är här för att hjälpa dig när som helst. Jättebra. Jag ska se till att få de bästa erbjudandena för vår resa. Det låter perfekt. Vi kan spara lite pengar på det sättet. Absolut. Jag ska boka mina biljetter nu. Tack igen, Anna. Du är välkommen, John. Ha en fantastisk resa. Jag ska. Vi ses snart. Lektion 11. Vi bör också ta med solskyddsmedel och insektsspray. Hej Anna. Jag tänkte på vår kommande utomhusresa. Vi bör också ta med solskyddsmedel och insektsspray, för säkerhets skull. Det är en bra idé, John. Solskyddsmedel skyddar vår hud och insektsspray kommer att hålla buggarna borta. Exakt. Det är bättre att vara beredd och undvika obehag. Jag håller med. Det är alltid bra att ha dessa väsentligheter till hands. Och Solskyddsmedel insektsspray är hjälper viktigt oss för att att förhindra njuta av solbränna naturen och utan att bli hudskador. störd av insekter. Definitivt. Låt oss se till att packa dem i våra väskor. Jag lägger till dem i listan över saker att ta med. Säkerhet först. Jättebra. Det är viktigt att ta hand om oss själva samtidigt som vi har kul. Absolut. Vi vill att vår resa ska vara trevlig och bekymmersfri. Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss vara proaktiva och ta med dessa saker. Håller med, John. Det är bättre att vara säker än ledsen. Lektion 12. Jag gick och handlade mat idag. Hej Anna. Jag gick och shoppade idag. Det är bekvämt. Vad köpte du? Hej John. Jag köpte frukt, grönsaker och mejeriprodukter. Det låter som en hälsosam och balanserad inköpslista. Ja, jag gillar att hålla mina måltider näringsrika och fräscha. Det är ett bra tillvägagångssätt. Vilka frukter fick du? Jag fick äpplen, bananer och några bär. De är alltid läckra och fulla av näringsämnen. Absolut. Och för grönsaker köpte jag spenat, morötter och broccoli. Utmärkta val. De är fyllda med vitaminer och mineraler. Tack, John. Och jag plockade också upp lite mjölk och yoghurt till mejeri. Mejeriprodukter är en bra källa till kalcium och protein. Det stämmer. Det är viktigt att ta hand om våra kroppar. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Hälsosam kost är viktigt. Verkligen. Det handlar om att göra smarta val i mataffären. Bra gjort, Anna. Fortsätt det goda arbetet med din hälsosamma shopping. Tack, John. Jag ska göra mitt bästa. Låt oss prioritera vårt välbefinnande. Absolut. Vår hälsa är värt det. Lektion 13. Hur kan vi ta itu med dessa? Hej Anna. Det verkar som om vi har några bekymmer. Hur kan vi ta itu med dessa? Hej John.
Vi kan börja med att identifiera de specifika problemen. Det är en bra poäng. Vilka är de viktigaste områdena vi behöver ta itu med? Vi bör prioritera de mest angelägna frågorna först. Håller med. När vi väl har identifierat dem kan vi brainstorma lösningar. Vi kan också söka råd eller vägledning från experter vid behov. Det är en smart idé. Att få ett externt perspektiv kan vara till hjälp. Kommunikation är nyckeln. Vi bör öppet diskutera våra bekymmer. Absolut. Tydlig kommunikation leder till bättre förståelse. Vi kan arbeta tillsammans för att komma fram till handlingsplaner. Samarbete är viktigt. Vi kan stödja varandras ansträngningar. Att ta små steg konsekvent kan leda till positiva förändringar. Jag håller med, Anna. Låt oss vara proaktiva och arbeta för att lösa dessa problem. Vi har det här, John. Tillsammans kan vi övervinna alla utmaningar. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Låt oss möta dem frontalt. Inga problem, John. Vi är i det här tillsammans. Lektion 14. Jag ska se till att komma tidigt då. Hej Anna. Jag fick precis reda på att det finns en straffavgift om vi kommer sent till stationen. Jag ska se till att komma tidigt då. Hej John. Det är en bra idé. Att vara punktlig är viktigt för att undvika extra avgifter. Absolut. Jag vill inte betala onödiga påföljder. Det är alltid bättre att vara säker än ledsen. Bra samtal, John. Tack, Anna. Dina råd är alltid till hjälp. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Din vägledning har räddat mig från problem många gånger. Jag är glad att höra det, John. Jag är här för att hjälpa. Jag uppskattar det. Anna, det är bra att ha pålitliga vänner. Vänskap handlar om att stödja varandra, John. Du har rätt, Anna. Jag är tacksam för vår vänskap. Likaså, John. Låt oss fortsätta att se upp för varandra. Definitivt, Anna. Tillsammans kan vi navigera i alla utmaningar. Det är själen, John. Vi är ett fantastiskt team. Tack, Anna. Ditt stöd betyder mycket för mig. När som helst, John. Vi är i det här tillsammans. Lektion 15. Jag ville tacka dig för att du överväger mig för möjligheten. Hej Anna. Jag ville tacka dig för att du överväger mig för möjligheten. Jag uppskattar det verkligen. Hej John. Du är välkommen. Jag tror att du är rätt person för jobbet. Det betyder mycket för mig, Anna. Jag är upphetsad över möjligheten. Jag är glad att höra det, John. Jag tror att du kommer att göra det bra. Jag ska ge det mitt bästa. Jag ser fram emot att ta mig an utmaningen. Det är själen, John. Jag har förtroende för dina förmågor. Tack för din tro på mig, Anna. Det ökar mitt självförtroende. Du förtjänar det, John. Jag vet att du kommer att lisa. Ditt stöd betyder mycket för mig. Jag kommer inte att svika dig. Jag vet att du inte gör det, John. Jag är här för att stödja dig hela vägen. Det uppskattar jag, Anna. Det är fantastiskt att ha dig i mitt hörn.
När som helst, John. Låt oss utnyttja denna möjlighet tillsammans. Absolut, Anna. Jag är tacksam för denna chans. Lektion 16. Jag har funderat på sätt att nå och utnyttja vår målgrupp. Hej Anna. Jag har funderat på sätt att nå och utnyttja vår målgrupp. Hej John. Det låter lovande. Det är viktigt att få kontakt med rätt personer. Absolut. Vi måste förstå deras behov och intressen. Att undersöka vår målgrupp hjälper oss att skräddarsy vårt tillvägagångssätt. Jag håller med. Vi bör samla in data och analysera deras preferenser. När vi har en bättre förståelse kan vi skapa riktade marknadsföringsstrategier. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper oss att nå rätt personer effektivt. Vi kan använda sociala medieplattformar för att engagera oss i vår publik. Sociala medier är ett kraftfullt verktyg för att bygga kontakter och sprida medvetenhet. Samarbeten kan utöka vår räckvidd och introducera oss för nya målgrupper. Låt oss inte glömma vikten av att tillhandahålla värde och kvalitetsinnehåll. Absolut. Värdefullt innehåll kommer att locka och behålla vår målgrupp. Kontinuerlig kommunikation och feedback hjälper oss att förfina våra strategier. Feedback är avgörande för förbättring. Vi bör lyssna och anpassa oss därefter. Jag är glad över den här resan, John. Låt oss fortsätta utforska och lära oss. Jag också, Anna. Tillsammans kommer vi att göra en meningsfull inverkan på vår målgrupp. Lektion 17. Jag läste om konsumentbeteende. Hej Anna. Jag läste om konsumentbeteende. Vad säger det om de nuvarande köptrenderna? Hej John. Det nämndes att konsumenterna i allt högre grad prioriterar hållbarhet. Det är intressant. Så blir människor mer medvetna om sin miljöpåverkan. Ja, exakt. De föredrar miljövänliga produkter och etiska varumärken. Det är en positiv förändring. Det är viktigt att ta hänsyn till vår planets välbefinnande. Absolut. Studien nämnde också ökningen av online-shopping. Online-shopping har blivit mer bekvämt och tillgängligt för många. Ja, och det lyfter fram vikten av personliga upplevelser. Anpassning kan öka kundnöjdhet och lojalitet. Studien nämnde också påverkan av sociala medier på köpbeslut. Sociala medieplattformar spelar en viktig roll för att forma konsumenternas val. Det är intressant hur konsumentbeteendet ständigt utvecklas. Att förstå dessa trender kan faktiskt hjälpa företag att anpassa sig och frodas. Absolut. Att anpassa sig till konsumenternas preferenser är nyckeln till framgång. Jag är glad att vi är medvetna om dessa trender. Det hjälper oss att fatta välgrundade beslut. Definitivt, John. Låt oss hålla oss uppdaterade och lyhörda för konsumentbeteende. Håller med, Anna. På så sätt kan vi möta deras behov och överträffa deras förväntningar. Lektion 18. Jag tänkte att vi kunde vandra. Hej Anna. Jag tänkte att vi kunde vandra. Vad tycker du? Hej John. Det låter som en bra idé. Jag är redo för det. Fantastiskt! Vandring kommer att vara en rolig och äventyrlig aktivitet.
Jag håller med. Det är ett bra sätt att njuta av naturen och få lite motion. Definitivt. Dessutom kan vi utforska nya stigar och vackra landskap. Det är sant. Det ska bli uppfriskande att vara omgiven av naturen. Vi borde packa lite snacks och mycket vatten för vandringen. Bra funderat, John. Att hålla sig hydratiserad och bränd är viktigt. Vi kan också ta med en kamera för att fånga de natursköna vyerna. Ja, bilder hjälper oss att bevara minnena från vår vandring. Låt oss kolla väderprognosen och välja en lämplig dag. Låter som en plan. Vi borde välja en dag med bra väder. Jag är upphetsad, Anna. Det blir ett roligt äventyr tillsammans. Jag också, John. Låt oss få ut det mesta av vår vandringstur. Absolut. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Lektion 19. Jag såg precis en science fiction-film. Hej Anna. Jag såg precis en science fiction-film och de visuella effekterna var utanför denna värld. Har du sett det? Hej John. Nej, jag har inte sett det än. Men jag älskar filmer med otroliga visuella effekter. Du bör definitivt kolla in det. Det var häpnadsväckande. Jag kommer att lägga till den i min watchlist. Tack för rekommendationen. Du är välkommen. Har du några andra filmrekommendationer? Väl, kanske vi också borde överväga genren och historien. Det är en bra poäng. Olika genrer kan erbjuda unika upplevelser. Ja, det är viktigt att välja filmer som överensstämmer med våra preferenser. Absolut. Vi bör också överväga betyg och recensioner. Håller med. Recensioner kan ge oss en uppfattning om den övergripande kvaliteten. Låt oss utforska olika genrer och upptäcka dolda pärlor. Låter som en plan. Filmkvällar är alltid roliga och underhållande. Jag ser fram emot vårt filmmaraton. Det kommer att bli jättebra. Jag också, John. Jag är glad att se några fantastiska filmer tillsammans. Låt oss göra lite popcorn och njuta av den filmiska resan. Lektion 20. Hur länge tror du att vi ska planera för? Hej Anna. Jag har funderat på vår kommande semester. Hur länge tycker du att vi ska planera? Hej John. Det beror på vad du vill se och göra under resan. Det är sant. Vi bör överväga de aktiviteter och attraktioner vi vill uppleva. Om det finns många platser vi vill besöka, skulle jag föreslå minst 2 veckor. 2 veckor låter bra. Det ger oss tillräckligt med tid att utforska och koppla av. Vi kan dela vår tid mellan sightseeing och fritidsaktiviteter. Låter som en balanserad plan. Vi kan ha det bästa av 2 världar. Det är viktigt att ha viss flexibilitet i vår resplan också. Absolut. Vi bör lämna utrymme för spontana äventyr. Och glöm inte att överväga restid mellan destinationer. Bra poäng. Vi vill inte känna oss rusade eller utmattade. Låt oss undersöka de platser vi vill besöka och skapa ett grovt schema. Bra idé. Förberedelser är nyckeln till en välplanerad och trevlig resa. Jag är upphetsad, John. Det kommer att bli en minnesvärd semester. Jag också, Anna. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på det här äventyret tillsammans.
Låt oss få ut det mesta av vår tid och skapa vackra minnen. Håller med. Anna. Det kommer att bli en otrolig resa. Lektion 21. Jag hittade en begagnad bil online. Hej Anna. Jag hittade en begagnad bil online. Och priset verkar för bra för att vara sant. Vad tycker du? Hej John. Varför säger du det? Det verkar som en hel del för mig. Tja, priset är betydligt lägre än andra bilar av samma modell. Det är sant, men det kan bero på olika faktorer som körsträcka eller skick. Du har rätt. Jag borde fråga om bilens historia och underhåll. Definitivt. Det är viktigt att samla in så mycket information som möjligt. Jag kommer också att kontrollera om det finns några dolda avgifter eller extra kostnader. Bra idé. Öppenhet är avgörande när du gör ett köp. Jag vill bara vara försiktig och se till att det är en pålitlig investering. Det är alltid klokt att göra din forskning och fatta ett välgrundat beslut. Jag uppskattar din insats, Anna. Det hjälper mig att överväga alla aspekter. Inga problem, John. Jag vill se till att du får det bästa värdet för dina pengar. Tack. Ditt stöd betyder mycket för mig. Jag fortsätter med försiktighet. Du är välkommen, John. Jag är här för att hjälpa. Låt oss hitta den perfekta bilen för dig. Jag är tacksam över att ha dig vid min sida. Tillsammans gör vi rätt val. Lektion 22. Har du någonsin köpt en ny skjorta själv? Hej Anna. Har du någonsin köpt en ny skjorta själv? Hej John. Ja, jag har. Det kan vara ganska spännande. Det är jättebra. Jag funderar på att skaffa en ny tröja och jag kan behöva några råd. Jag hjälper gärna till. Vad letar du efter i en ny tröja? Jag vill ha något snyggt och bekvämt för vardagligt slitage. Tänk på tyget och passformen som passar dina önskemål. Bra poäng. Jag letar efter skjortor gjorda av andningsbara material. Var också uppmärksam på färg och mönster. Jag vill ha något mångsidigt som kan kopplas ihop med olika outfits. Neutrala färger som svart, vitt eller blått är alltid ett säkert val. Det låter som en bra idé. Enkelt och lätt att matcha. Glöm inte att prova den och kontrollera storleken innan du köper. Absolut. Jag vill att den ska passa bra och känna sig bekväm. Njut av processen, John. Att shoppa nya kläder kan vara kul. Tack, du är välkommen, Anna. John. Ditt råd är Jag är värdefullt. säker på att du Jag ska hittar gå den på perfekta skjortjakt med skjortan. självförtroende. Lycklig shopping. Jag uppskattar din uppmuntran. Jag ska låta dig veta vad jag hittar. Lektion 23. Jag märkte att olika kulturer har olika seder och traditioner. Hej Anna. Jag märkte att olika kulturer har olika seder och traditioner. Ett exempel är hur människor hälsar varandra. På vissa ställen skakar de hand. Finns det några andra skillnader som du tycker är intressanta? Hej John. Ja, måltidstullar kan variera mellan kulturer. Det är sant. Jag har märkt att vissa kulturer använder ätpinnar medan andra använder gafflar och knivar. Absolut. Det är fascinerande hur olika redskap används för att äta. Jag har också hört att det i vissa kulturer är artigt att rappa efter en måltid som ett tecken på tillfredsställelse. Ja, i vissa kulturer anses det vara en komplimang till kocken.
Det är helt annorlunda än vad jag är van vid. Burpning ses vanligtvis som oartig i min kultur. Det visar bara hur tullen kan skilja sig åt och ha olika betydelser. Verkligen. Det är viktigt att vara medveten om och respektera dessa kulturella skillnader. Absolut. Det kan leda till större förståelse och uppskattning av andra traditioner. Jag tycker att det är fascinerande att lära sig om dessa seder från hela världen. Jag också, John. Det öppnar våra sinnen för olika sätt att leva och interagera. Låt oss fortsätta utforska och omfamna mångfalden i världens kulturer. Låter som en plan, John. Det är en underbar upptäcktsresa. Lektion 24. Jag behöver göra några ärenden idag. Finns det en bank i närheten? Hej Anna. Jag måste köra lite ärenden idag. Finns det en bank i närheten? Ja, det finns en bank precis runt hörnet härifrån. Det är bekvämt. Tack för att du meddelade mig. Du är välkommen, John. Finns det något annat du behöver hjälp med? Faktiskt, jag måste också ta ett tåg senare. Hur långt är tågstationen? Järnvägsstationen ligger cirka 10 minuters promenad härifrån. Det är inte för långt. Jag borde ha tillräckligt med tid för att komma dit. Ja, du kommer att ha gott om tid om du lämnar snart. Jättebra. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Det gör saker lättare för mig. Jag hjälper gärna till, John. Låt mig veta om du behöver något annat. Kommer att göra, Anna. Tack igen. Vi ses senare. Inga problem, John. Ta hand om dig och ha en lyckad dag. Du också, Anna. Hej då för nu. Lektion 25. Vad tycker du om att åka till en ö? Hej Anna. Jag har funderat på vår nästa semester. Vad tycker du om att åka till en ö? Hej John. Det låter som en bra idé. Det finns så många öar att välja mellan. Absolut. Vi kan till exempel åka till Barbados. Det är känt för sina vackra stränder. Barbados låter fantastiskt. Jag har hört bra saker om det. Det erbjuder en perfekt blandning av avkoppling och äventyr. Jag är glad att utforska de fantastiska stränderna och prova vattensporter. Vi kan också fördjupa oss i den livliga lokala kulturen och köket. Det är sant. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse att upptäcka öns traditioner. Dessutom kommer det varma vädret och den tropiska atmosfären att vara uppfriskande. Jag kan inte vänta med att känna solen på min hud och njuta av öns vibbar. Låt oss börja planera och undersöka de bästa platserna att besöka i Barbados. Jag ser fram emot vårt äventyr i Barbados, Anna. Lektion 26. Jag hade en flygförsening idag. Hej Anna. Jag hade en flygförsening idag, men de höll mig åtminstone informerad. Hej John. Det är bra att höra. Det är viktigt att ha uppdateringar i sådana situationer. Ja, det hjälpte till att hantera mina förväntningar och minska frustrationen. Erbjuder de någon ersättning för förseningen? Inte än, men jag ska fråga om det i kundtjänsten. Det är värt att fråga.
Ibland ger flygbolagen ersättning för betydande förseningar. Jag hoppas att de kan erbjuda någon form av kompensation för besväret. Definitivt, John. Det är viktigt att förespråka dina rättigheter som passagerare. Jag kommer att se till att uttrycka min oro och begära ersättning om tillämpligt. Lycka till, John. Jag hoppas att de kan lösa situationen till din tillfredsställelse. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Jag håller dig uppdaterad. Inga problem, John. Låt mig veta om det finns något annat jag kan göra för att hjälpa. Det ska jag göra, Anna. Tack igen. Jag ska prata med dig snart. Lektion 27. Jag går till snabbköpet senare. Hej Anna. Jag ska till snabbköpet senare. Har du några tips för att hitta de bästa erbjudandena? Hej John. Ja, jag försöker alltid hitta de bästa erbjudandena när jag handlar mat. Det är jättebra. Hur brukar du gå tillväga för att hitta dessa erbjudanden? Jag kollar stormarknadens veckovisa flygblad för rabatter och kampanjer. Bra idé. Jag ska se till att ta en flyer när jag kommer. Det är också bra att jämföra priser mellan olika märken och produkter. Så jag borde ta mig tid och jämföra priser innan jag fattar ett beslut. Ja, på det sättet kan du välja det bästa värdet för dina pengar. Finns det några specifika sektioner eller gångar där jag ska leta efter erbjudanden? Håll utkik efter rensningssektioner eller hyllor med rabatterade artiklar. Jag kommer definitivt att göra det. Att spara pengar är alltid bra. Absolut. Det är också en bra idé att fylla på väsentligheter när de är till försäljning. Det är vettigt. Att köpa i bulk kan leda till långsiktiga besparingar. Glöm inte att leta efter kuponger eller lojalitetsprogram också. Rätt. Jag ska se om det finns några kuponger jag kan använda för ytterligare besparingar. Lycka till, John. Jag hoppas att du hittar några bra erbjudanden i snabbköpet. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt råd. Jag ska låta dig veta hur det går. Du är välkommen, John. Ha en lyckad shoppingresa. Lektion 28. Jag är verkligen glad att jag flyttade hit. Hej Anna. Jag ville meddela att jag är riktigt glad att jag flyttade hit. Hej John. Det är underbart att höra. Vi är glada att ha dig som vår nya granne. Tack, Anna. Alla har varit så välkomnande och vänliga. Det är en sammansvetsad gemenskap och vi är glada över att du är en del av det. Jag har redan träffat några grannar och de har varit riktigt snälla. Det är fantastiskt att höra. Att bygga förbindelser med grannar kan få en plats att kännas som hemma. Absolut. Det är trevligt att veta att det finns en känsla av gemenskap här. Om du någonsin behöver något eller har några frågor, känn dig fri att fråga. Det uppskattar jag, Anna. Det är skönt att ha stödjande grannar. Vi är här för att hjälpa till. Låt oss göra det här kvarteret till en ännu bättre plats att bo. Låter som en bra plan, Anna. Tillsammans kan vi skapa en underbar gemenskap. Välkommen än en gång, John. Vi är glada att du är här. Tack, Anna. Jag är tacksam över att vara en del av denna gemenskap. Lektion 29. Jag tänkte att vi kunde vandra i helgen. Hej Anna.
Jag tänkte att vi kunde vandra i helgen. Vad tycker du? Hej John. Det låter som en bra idé. Jag är redo för lite utomhusäventyr. Fantastiskt! Det kommer att vara ett trevligt sätt att njuta av naturen och få lite motion. Jag håller med. Vandring är alltid uppfriskande och föryngrande. Vi kan välja en naturskön stig och packa lite snacks för resan. Det låter perfekt. Vi kan också ta med en kamera för att fånga den vackra utsikten. Bra idé! Ska bli trevligt att ha några minnen från vår vandringstur. Definitivt. Låt oss planera vår rutt och se till att vi har rätt vandringsutrustning. Säkerhet först. Vi tar med tillräckligt med vatten och bär bekväma skor. Absolut. Vi bör också kolla väderprognosen innan vi åker. Bra poäng. Vi vill se till att det är en trevlig och säker vandringsupplevelse. Jag är upphetsad, John. Det blir ett roligt äventyr utomhus. Jag också. Anna, låt oss få ut det mesta av vår vandringstur och njuta av varje ögonblick. Håller med, John. Det kommer att bli en minnesvärd dag. Lektion 30. Har du någonsin rest med tåg tidigare? Hej Anna. Har du någonsin rest med tåg tidigare? Jag funderar på att ta en resa. Hej John. Ja, jag har. Tågresor kan vara en fantastisk upplevelse. Vart planerar du att åka? Jag funderar på en resa till kuststaden. Det är känt för sina vackra stränder. Det låter härligt. Tågresor kan vara natursköna och avkopplande. När funderar du på att åka? Jag funderar på att åka nästa månad, under lågsäsong. Det är en bra idé. Det kan vara mindre trångt och du kan hitta bättre erbjudanden. Jag hoppas det. Har du några tips för tågresor? Det är min första gång. Visst. Se till att anlända till stationen tidigt för att undvika rusning i sista minuten. Goda råd. Finns det några specifika typer av biljetter eller platser jag bör överväga? Det beror på dina preferenser. Du kan välja mellan ett vanligt säte eller ett bekvämare alternativ som en sovplats eller affärsklass. Jag ska titta på det. Jag är upphetsad över resan och att utforska staden. Tågresor kan vara ett bra sätt att se landsbygden och uppleva den lokala kulturen. Det är precis vad jag hoppas på. Jag uppskattar din insats, Anna. Du är välkommen, John. Jag är säker på att du kommer att ha en underbar resa. Njut av din tågresa. Tack, Anna. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på det här äventyret. Lektion 31. Jag vill köpa frukt, grönsaker och vissa mejeriprodukter. Hej Anna. Jag vill köpa frukt, grönsaker och några mejeriprodukter. Hej John. Det är jättebra. Det är viktigt att ha en balanserad kost med färska råvaror och mejeriprodukter. Absolut. Frukt och grönsaker ger viktiga vitaminer och mineraler. Och mejeriprodukter är en bra källa till kalcium och protein. Dessutom lägger de till variation och smak till våra måltider. Har du några favoritfrukter eller grönsaker? Jag tycker om äpplen, bananer och apelsiner som mina favoritfrukter. För grönsaker gillar jag broccoli, morötter och spenat. Allt detta är hälsosamma val. Jag gillar bär, särskilt jordgubbar, och jag gillar tomater och paprika. Det är jättebra.
Det är trevligt att ha en mängd olika frukter och grönsaker att välja mellan. Definitivt. Det är också viktigt att köpa färska och säsongsbetonade råvaror när det är möjligt. Jag håller med. Det garanterar bättre smak och näringsvärde. Det är bra att du prioriterar att köpa dessa livsmedel. Det bidrar till en hälsosam livsstil. Tack, Anna. Jag tror på vikten av att ge näring till våra kroppar med näringsrika livsmedel. Du är välkommen, John. Det är ett nöje att diskutera dessa hälsosamma val med dig. Likaså, Anna. Låt oss fortsätta göra medvetna matval för vårt välbefinnande. Lektion 32. Vad sägs om att åka på en roadtrip? Hej Anna. Jag har en idé. Vad sägs om att åka på en roadtrip? Hej John. Det låter som en bra idé. Jag är redo för det. Hur länge planerar du att vara på vägen? Jag tänkte på en veckolång resa. Det skulle ge oss tillräckligt med tid att utforska olika platser. En vecka låter bra. Vi kan täcka mycket mark och få ut det mesta av vår resa. Exakt. Vi kan planera en resväg och inkludera några måste-se-destinationer längs vägen. Det låter spännande. Har du några specifika platser i åtanke som du vill besöka? Jag har hört mycket om kuststaden och nationalparken. Jag tror att de skulle vara värda ett besök. Låter som fantastiska val. Jag ser fram emot den natursköna utsikten och utomhusaktiviteterna. Det kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Anna, jag är glad att du är ombord. Jag också, John. Det är alltid kul att ge sig ut på ett äventyr och skapa varaktiga minnen. Absolut. Låt oss börja planera och göra oss redo för en fantastisk roadtrip. Lektion 33. Jag har funderat på min träningsrutin. Hej Anna. Jag har funderat på min fitnessrutin och jag tycker att jag borde införliva mer styrketräning. Hej John. Det är en bra idé. Styrketräning kan hjälpa till att bygga muskler och förbättra den övergripande konditionen. Ja, jag har hört att det också kan öka ämnesomsättningen och främja bättre benhälsa. Absolut. Det är viktigt att ha en väl avrundad träningsrutin som inkluderar både konditionsträning och styrketräning. Jag håller med. Jag har fokuserat mer på cardio, så att lägga till styrketräning hjälper till att balansera mina träningspass. Du kan börja med kroppsviktövningar som armhävningar, knäböj och plankor. De kräver ingen utrustning. Det är ett bra förslag. Jag kan göra dessa övningar hemma utan att behöva gå på gym. Du kan också överväga att använda motståndsband eller hantlar när du går framåt och vill lägga till mer utmaning. Jag kommer att ha det i åtanke. Har du några specifika styrketräningspass eller resurser du rekommenderar? Det finns många träningsvideor och appar online som ger guidade styrketräningsrutiner. Jag kan dela några rekommendationer med dig. Det skulle vara jättebra. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Jag ser fram emot att införliva mer styrketräning i min rutin. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Jag är säker på att du kommer att se stora fördelar med att lägga till styrketräning till dina träningspass. Tack, Anna. Ditt stöd och råd betyder mycket. Låt oss fortsätta driva oss mot våra fitnessmål. Lektion 34. Ville dela min erfarenhet av mat i Bangkok. Hej Anna. Jag ville dela med mig av min erfarenhet av mat i Bangkok.
men jag slutade med en anfall av matförgiftning. Hej John. Åh nej, jag är ledsen att höra det. Matförgiftning kan vara ganska obehagligt. Mår du bättre nu? Ja, tack och lov. Det tog ett par dagar, men jag börjar känna mig normal igen. Det är bra att höra. Matförgiftning kan vara ganska allvarlig, så det är viktigt att ta hand om dig själv och vila. Definitivt. Det var en lärdom för mig. Jag borde ha varit mer försiktig med vad jag åt. Det är alltid viktigt att vara uppmärksam på livsmedelssäkerhet, särskilt när du reser till nya platser. Absolut. Jag tycker att det är en bra idé att undersöka lokala matrekommendationer och välja välrenommerade anläggningar. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är också en bra idé att undvika gatamat eller okoka råa föremål om du är osäker på deras hygien. Ja, jag lärde mig det på den hårda vägen. Jag kommer att vara mer försiktig i framtiden och prioritera livsmedelssäkerhet. Det är alltid bättre att vara säker än ledsen. Jag är glad att du återhämtar dig, John. Ta det lugnt och se till att hålla dig hydratiserad. Tack, Anna. Jag uppskattar din oro. Jag kommer definitivt att ta bättre hand om mig själv i framtiden. Du är välkommen, John. Jag är här för att stödja dig. Låt oss fokusera på att njuta av våra framtida matäventyr med försiktighet. Absolut, Anna. Jag kommer inte att låta detta bakslag avskräcka mig. Jag kommer att vara mer uppmärksam och fortsätta utforska nya kök på ett ansvarsfullt sätt. Det är skälen, John. Önskar dig många läckra och säkra kulinariska upplevelser framöver. Lektion 35. Jag har ett förslag till vårt träningspass idag. Hej Anna. Jag har ett förslag till vårt träningspass idag. Du behöver inte ta med dig någonting, bara dina träningskläder och en vattenflaska. Hej John. Det låter bekvämt. Jag gillar tanken på att hålla det enkelt. Jag ska se till att klä mig ordentligt och ta med min vattenflaska. Jättebra. Vi kan fokusera på kroppsviktsövningar och använda parkutrustningen för en helkroppsträning. Det Absolut. låter som en plan. Vi kan göra Det är övningar som trevligt att ha armhävningar, ett träningspass knäböj, som inte långes och kräver plankor någon för att extra rikta in oss utrustning. på olika muskelgrupper. Jag är redo för utmaningen. Det kommer att vara ett bra tillfälle att arbeta med styrka och uthållighet. Definitivt. Och glöm inte att hålla dig hydratiserad under träningen. Det är därför det är viktigt att ta med en vattenflaska. Jag ska se till att ha den med mig. Hydrering är nyckeln, särskilt när du tränar utomhus. Perfekt. Låt oss träffas i parken om en timme och få igång vårt träningspass. Låter som en plan, John. Jag ser fram emot det. Vi ses i parken. Vi ses där, Anna. Låt oss göra det till en produktiv och energigivande träningspass. Lektion 36. Jag tror att det skulle vara en bra idé att ta med lite snacks till vår resa. Hej Anna. Jag tror att det skulle vara en bra idé att ta med lite snacks till vår resa. De kan komma till nytta under Hej långa John. körningar eller Det när vi är ett utforskar bra nya förslag. platser. Snacks kan hålla oss energiska och förhindra hungervärk medan vi är på språng. Exakt. Vi kan packa några granola-barer, frukt och nötter för ett hälsosamt och bekvämt alternativ. Jag ska göra en anteckning för att ta med dem. Det är alltid bra att ha lite snacks lättillgängliga. Det är perfekt. Låt oss börja planera vår resa. Vi kan undersöka olika destinationer och aktiviteter. Absolut.
Jag är glad att dyka in i planeringsprocessen. Det finns så många möjligheter att utforska. Jag håller med. Det ska bli kul att upptäcka nya platser och skapa fantastiska minnen tillsammans. Jag hjälper dig att undersöka mer om våra potentiella destinationer, boende och attraktioner. Det skulle vara fantastiskt, Anna. Din input och hjälp uppskattas mycket. Det är ett nöje, John. Låt oss göra denna resa oförglömlig. Lektion 37. Jag har blivit erbjuden några spännande jobbmöjligheter. Hej Anna. Jag har erbjudits många spännande jobbmöjligheter, men jag vill inte göra min familj besviken. Hej John. Det är bra nyheter. Det är viktigt att ta hänsyn till familjens förväntningar och bekymmer. Ja, deras stöd och lycka betyder mycket för mig. Jag vill ta ett beslut som ger oss alla glädje. Det är viktigt att ha en öppen och ärlig kommunikation med din familj. Dela dina tankar och lyssna på deras perspektiv. Du har rätt. Jag borde ha en konversation med dem för att förstå deras förväntningar och diskutera möjligheterna. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är viktigt att ha deras input och överväga deras råd när du fattar ditt beslut. Jag vill hitta en balans mellan att sträva efter mina egna mål och uppfylla min familjs önskemål. Att hitta den balansen kan vara utmanande, men det är möjligt. Kom ihåg, din lycka och uppfyllelse spelar också roll. Tack, Anna. Ditt stöd och vägledning betyder mycket. Jag kommer att ha det samtalet med min familj och fatta ett välinformerat beslut. Du är välkommen, John. Jag är här för att hjälpa. Lita på dig själv och följ ditt hjärta. Du kommer att göra rätt val. Jag uppskattar din uppmuntran, Anna. Låt oss se hur allt utvecklas, så håller jag dig uppdaterad. Låter bra, John. Önskar dig all lycka till att navigera i dessa möjligheter och hitta uppfyllelse. Lektion 38. Jag hittade ett bra hotell för vår resa. Hej Anna. Jag hittade ett bra hotell för vår resa. Det har utmärkta recensioner och erbjuder en trevlig vistelse. Hej John. Det är underbart. Det är viktigt att välja boende som uppfyller våra behov och garanterar en bekväm upplevelse. Absolut. Jag tror att vi borde boka det nu för att säkra vår bokning och undvika eventuella tillgänglighetsproblem i sista minuten. Låter som en bra plan. Att boka i förväg ger oss sinnesfrid och låter oss fokusera på andra aspekter av vår resa. Dessutom ger det oss mer tid att planera och göra nödvändiga justeringar om det behövs. Jag håller med. Det är alltid bättre att vara proaktiv och ha allt på plats innan vår avresa. Ska jag gå vidare och göra bokningen då? Ja, snälla. Låt oss boka det nu och stryka boende från vår lista över saker att göra. Perfekt. Jag tar hand om det och meddelar dig när det är klart. Tack, John. Jag uppskattar din hjälp för att säkerställa en trevlig vistelse för oss båda. Du är välkommen, Anna. Det är mitt nöje. Jag vill att vår resa ska vara minnesvärd och trevlig. Jag ser fram emot det. Låt oss fortsätta våra förberedelser och göra denna resa till en fantastisk resa. Absolut, Anna. Tillsammans skapar vi fantastiska minnen. Lektion 39. Jag älskar grillad grönsak. Hej Anna. Jag kollade menyn och de har en grillad grönsaksplatta.
Hej John. Det låter läckert. Jag älskar grillade grönsaker. Jättebra. Jag tror att det skulle vara ett hälsosamt och välsmakande val. Definitivt. Grillade grönsaker är ett näringsrikt alternativ. Kan jag förresten också få en sallad till min måltid? Självklart. Att lägga till en sidsallad är en bra idé för lite extra friskhet. Tack, Anna. Jag uppskattar din förståelse. Inga problem, John. Jag är glad att tillgodose dina preferenser. Låt oss göra vår beställning och njuta av vår måltid. Håller med, John. Bon appetit. Lektion 40. Vad sägs om att vi träffas senare idag? Hej Anna. Vad sägs om att vi träffas senare idag? Runt 18:00. Hej John. Det fungerar för mig. 18:00 låter bra. Jag har lite ledig tid på kvällen. Perfekt. Låt oss träffas på vår vanliga plats då, kaféet i centrum. Låter som en plan. Jag njuter av den mysiga atmosfären där. Det är ett bra ställe att chatta. Definitivt. Dessutom har de ett brett utbud av drycker att välja mellan. Det är sant. Jag är på humör för en varm latte eller kanske ett uppfriskande iced. Båda alternativen låter bra. Jag ska nog ta en cappuccino själv. Låter läckert. Jag kommer att se till att komma i tid så att vi kan göra våra beställningar tillsammans. Tack, Anna. Jag uppskattar din punktlighet. Det är alltid trevligt att starta saker smidigt. Du är välkommen, John. Jag tror på att respektera varandras tid. Det ger en bättre upplevelse. Håller med. Så vi ses på kaféet klockan 18 då. Absolut. Jag kommer att vara där, redo för en god konversation och en god dryck. Jättebra. Ser fram emot att komma i kapp med dig. Vi ses snart, Anna.